Jaha, nu sitter jag här igen. Och du äter bara makaroner och korv hela tiden du. Får man smaka en bit egentligen? Ja, det kanske man får göra. Tack så du ha. Ja, låt inte mig störa eller? Jag är klar nu. Men vad fan, det var ju min mat. Det var jag som har lagat den. Jag höll på 3 timmar och lagade de där makaronerna. Och får de där makaronerna på plats i kastrullen.